besked från förarna. Ready to race, vi väntar på den gröna lampan. Och så fick vi en tjuvin. Ja, jag hörde att Torleif nämnde det. Såg att han skyllde. Stripning på sprinta till huvar. Absolut förbjudet. Det är detsamma som att rulla tillbaka ut i depå, eftersom då, då kan bli som igår när det brinner in en bil och vi kommer inte in i den. Nej, det är om säkerhetsskäl framförallt. Det står att i reglementet att huvudet ska vara stängt med snabbt borttagna huvudlås, ja, eller annan låsning. Och det räknas inte, den gamla hedliga läderremmen, kommer du ihåg den de hade på V4 och 140 när de åkte i skogen för? Ja. Den är tyvärr inte heller tillåten längre. Nej, jag såg ju Reini Snittis som är i rallycross-VM fortfarande. Ja, gör det? Jajamän. Ingenting som Robin Larssons RX-team funderar på kanske? Nej, de använder sitt läder till annat, har jag hört. Ja, det får gå åt misstanke. Vi har också borta i depån PG Rally Import som då kränger däck, Takapo och Malatesta. Det finns möjlighet att slå på och slå av och laga punktering med mera. Han har även personlig utrustning att sälja, PG Malmström på PG Rally Import. Sen Mekonomen i Vårby med Micke Kvarnström och hans gubbar står där nere, och det är de som har skänkt balaklavorna till de som kommer att rulla idag. Men det har ju varit väldigt dåligt med rullningar, så att jag vet inte fasken hur vi ska kunna dela ut dem. Då får vi rulla i leran utan bil eller något. Ja, tips är väl att rulla lite mer då så ni får balaklava. Ja, precis. Där släpper jag starten och snabbast iväg är inte Henrik Jansson. Han kommer nästa på innen. Henrik Jansson kommer på innerkanten. In i första början. Henrik Jansson ras på sin V6a. Conny Göransson närmast bakom just nu, kommer på insidan där. Se om han kan sätta upp en attack. Andreas Öberg ser ut att vara på tredje platsen. Sigvardsson har en fight där med Malmhed och Jocke Jonsson om 54-56 platsen. Men nu blir Henrik Jansson svår. Han har åkt bra i sina hit innan och ja, nu är han verkligen på hugget där. Ja, Malmö är upp till andra plats, Göransson ner till tredje, Öberg ner till fjärde platsen. Även Sigvardsson är ute genom Jokerläppet. Henrik Jansson har alltså 21 poäng efter tre kvaromgångar, ligger nu i ledningen. Siktar upp på 10 poängare. Vi har 4 fullpoängare kvar och 8 möjliga från andra omgångar. Vi ser Jansson i ledningen före Malmö, Conny Göransson. Conny Göransson 18 poäng efter Henrik Jansson i fjärta team och kommer ut i ledningen före Malmö, Conny Göransson och Andreas Öberg. Ja, Malmö har ju inte gått ut i alternativspåret än heller. Han är ganska så rökt där på sin andra plats, känns det som. Henrik Jansson från Raspa alltså, som åker V6, han hade ju problem med trasig kyler och verkar ha fixat krånglet som var. Och här rycker han ifrån igen och går mot en hitseger. Men vi ska inte ropa hej för att vi gör bron. Det är många som har stannat i ledningen hittills. Ja, nu ska vi ha ut Malmö i alternativspåret. Då får vi upp Conny Göransson på en andra plats av ring. Ja, kolla där, kolla! Henrik Jansson! Det är bara puff, sa det. Så var det klart. Och då är det Conny Göransson upp i ledningen. Ja, man ska... Öberg, han attackerar hårt. Öberg kommer att vinna. Ner i svackan, fortfarande Conny Göransson i täten. Kan Andreas Öberg hitta på någonting? Conny, han stänger alla möjliga dörrar. Det finns Malmö från ena sidan, Öberg på den andra. Nu laddar Öberg. Men det kommer att bli Conny Göransson från Sandviken som tar 10 poäng för Andreas Öberg, Daniel Malmhed och Jocke Jonsson. Sigvardsson in på en femte plats. Ja, Henrik Jansson, värmeproblem igen såg det ut som.